avkamlade trädet. Mm. Ja. Nu har det dött de här. Det är askar. Det är askar som har tagit dem. Ja. Men Anke, nu är vi vid en sån här lövängdal i södra delen av Åland. Det är nästan så långt ifrån att man kan komma upp till Jönaberg. Ja, ungefär. Ja, så vi just körde om Mariehamn. Ja, precis i havsnivå. Det är, ja. Man liksom åker kanan med hela vägen till Jönaberg, ja. Så hamnar man här. Ja. Och lövängar, alltså det är en gammal ängsmark. Det är gammal ängsmark och den är hävdad då. Alltså det här är ju inte naturligt, utan det är människors arbete som det här har kommit. Mm. Och då hörde till just det där med hamlat, att de tog löv då åt djuren och de blev träden på det där speciella sättet då. Mm. Tjock stam och så som lite buskar ovanpå. Hamla säger vi istället. Så här så då går man in. Nu kommer man in som i en djungel här, ja, som en sal. Det är som en sal, ja. Precis, med lövträd och... Ja. Men alla de här sipporna då och mullvivorna, de blommar ju före lövarna kommer. För sen blir det så skuggigt. Ja. Så att det är mycket hassel och just de här äpplena som jag pratar så mycket om. Men massor med hassel. Ja. Ska vi gå in i salen? Ja. Det är som en portal nästan. Ja. Och här på våren då är det ju ljusare när det inte är löv. Och då är hela marken täckt med vitsipp, blåsipp och vitsipp. Ja. Och sen kommer gullvivorna och orkidéerna. Ja, jag kan tänka mig hur det ser ut här på våren. Ja, det måste vara fantastiskt att komma in i den här lövtalen. Ja. Och så vi kommer bli vitsipp och... vilken miljö. Ja, men det är ju inte så mörkt då, för det är ju inte så mycket då. Nej, precis. Lite mer skit. Ja, nej, det är otroligt. Ja, det förstår jag. Ja. Mm. Det var väldigt fint, även om inte jag förstod blivningen, men jag, precis som jag sa det, jag kan verkligen tänka mig den här lövdalen och den här flytten här. Ja. Och så var det så speciellt ljus också. Ja, nej, det är nog jättebra. Och det hör ju till det här att man ska gå på de här naturskyddsområdena. Och många av